ska vara i en mångfald. Där vi är den här kyrkan som vi sa alldeles nyss, där alla finns. Hörrni, idag ska jag försöka och fokusera ett ämne som är förändringar, eller möjligen att hantera förändringar. Det är få saker som så ofta används, ibland som det skrämmande och ibland som det vi verkligen vill uppnå och se, nämligen förändring. Ibland talas det om förändringar i livet som om det vore någonting som är valbart. Men verkligheten, och man behöver inte ha med speciellt länge för att upptäcka att förändring är inte en möjlighet i livet. Det är själva livet. Det är inte så att någonting, förutom Jesus själv då förstås, förblir oföränderlig. Det räcker att titta sig i spegeln så ser du förändring. Om du är glad eller inte, det behöver du inte säga, men förändring är det. Det förändras hela tiden, det mänskliga livet. Ingen av oss kan alltså välja om vi ska förändras. Förändring pågår ständigt. Ibland är det långa processer, ibland sker det plötsligt, planerat eller oväntat, men det sker där. Ibland kommer det så där bara över en natt och så är alla förutsättningarna fullständigt förändrade. Det kan hända om det negativa, beskedet om sjukdom eller sorg. Det kan också vara det oväntat positiva, någonting som helt plötsligt förändrar livet drastiskt positivt. Något som man överhuvudtaget inte kunde ha planerat in och så händer det där plötsliga förändringen. Eller den långsiktiga förändringen som väldigt många i vår del av världen har möjlighet, nämligen att långsiktigt planera och få se hur saker och ting blir bättre och bättre. Jag har möjlighet kanske att lägga undan på banken. Det blir bättre och bättre ekonomiskt ju längre jag har ett jobb och så vidare. Det finns alltså en mängd förändringar i livet. Jag tänkte vi skulle titta lite grann på det. Både den enskilda, din och min personliga förändring, men också förändringen när det kommer till vår gemenskap. Allting förändras förutom Jesus själv. Förr eller senare så kommer det här. Ofta kommer det när man minst har anat det. När vi är som minst förberedda. I synnerhet de här oönskade förändringarna. Det här tar Bibeln upp gång på gång och faktiskt så talas det ständigt när förändringar eller såna här destruktiva eller positiva skeden, när det sker så talar Bibeln om att trons människor har en förankring. Jag fastnade för ett bibelord i Ordspråksboken som jag vill dela och jag kommer snart tillbaka också till det som ni har här om från psalm 121. Men i Ordspråksboken 3 kapitlet, 21 versen, där är det från den 24 egentligen. Där talas det om gemenskapen med Herren och Guds namn och olika Guds namn kommer frekvent fram i Ordspråksboken. Och här fokuseras då omdöme och klokhet, den delen utav tron. Med de egenskaperna så är det så här ifrån vers 24. Du kan gå till vila utan fruktan, lägga dig och sova lugnt utan rädsla för den oväntade fasan. Stormen som labbar de onda. Ty Herren ska ge dig tillförsikt och bevara din fot för snaran. Den som bevarar omdöme och klokhet, det vill säga den som under goda perioder också tar lite höjd i livet för att det kan komma andra tider. Trons människor, de kan gå och vila utan fruktan, sova lugnt utan rädsla för den oväntade fasan. Det är alltså inte så att trons människor blir befriade från den här oväntade fasan. Nej, men man kan sova lugnt för det finns en reserv när det väl kommer. Att förbereda sig på det väntade men plötsliga. Ibland så är det som om vår kultur säger så här. Det här är ganska typiskt vår kultur som säger på det här sättet. Om jag dör så skulle det vara på ett visst sätt. Och så beskriver man. Hör du vad fel det är? Frågan är inte om jag dör utan när jag dör. Alla människor ska dö. Det är inte om, det är när. Det kan komma plötsligt men rimligen inte oväntat. Utan det bör finnas med i kalkylen att det mänskliga livet sträcker sig bortom evighetens gräns. Det är inte om utan när.
Det oförberedda är sällan det som är det oväntade. Ta höjd i ditt liv, du som tror på Gud. Förbered dig för de här situationerna. Allt går inte att förbereda sig för, självklart inte. Men försök att ta bort det här tänkandet om. Ta istället om när du drabbas av sjukdom. När du drabbas av det som du inte önskar. Ta inte den oförbereddes tankar, nämligen det händer aldrig mig. Ibland så blir ju trons människor väl naiva. Och så tar man en verklighetsbild där det på något sätt skulle vara som om tron skyddar mig från det negativa. Och det gör den till stor del. Men det är definitivt inte så att trons människa går genom livet utan att stöta på det här. Utan när det kommer, det kan hända vem som helst. Du behöver heller inte... Eller du ska inte ha den här situationen heller, att du behöver inte förbereda dig för det som ska komma, för det tar Gud hand om. Ja, självklart tar han hand om dig, men det finns ett ansvar som människa att gång på gång, texterna är många som talar om förbereda dig på att livet ska passera och gå in över evighetens gräns. De oväntade situationerna kommer. Väldigt ofta när det som vi kallar för oväntat, ja, nu ska vi se här då, lilla vännen som kommer upp här. Det är helt okej. Så där. Vi är jätteglada över att ha både barn och äldre här. Ni ska veta det, så det krälar i vartenda hörn här i kyrkan på till vardags. Det är alla möjliga samlingar och så. Fantastiskt roligt. Så det gör ingenting. Väldigt ofta när vi på något sätt tror och stöta på det oväntade, så har det varit förberett av en mängd signaler jag har ignorerat. Jag har hört Gud tala in i mitt liv. Jag har hört andra tala in i mitt liv. Jag har blivit förberedd, och då kommer du inte på samma sätt oförberett. Låt de här signalerna finnas där. Låt omdöme och klokhet inte vika från dig. Som Ordspråksbokens 3:e kapitel sa, låt omdöme och klokhet finnas där. Bevara, jag ska läsa redan från den 21:a versen. Bevara omdöme och klokhet, min son. Släpp dem inte ur sikte. Det ska skänka dig liv och bli ett smycke för din hals. Då kan du vandra trygg, du kommer inte att snava. Du kan gå till vila utan fruktan, lägga dig och sova lugnt utan rädsla för den oväntade fasan, stormen som drabbar det onda. Ty Herren ska ge dig tillförsikt och bevara din fot för snaran. Så säger Ordspråksboken. Omdöme och klokhet inför det oväntade och många gånger helt oönskade. Samtidigt som vi vet då att det är så, så hamnar vi i situationer där vi undrar var hjälpen ska komma från. Psalm 121, den börjar med, jag ser upp emot bergen, varifrån ska jag få hjälp? Hur i all sin dag ska det här kunna lösa sig? Det som jag råkat ut för. Ta gärna du som är i en sån här situation. Det kan vara läge då att läsa just psalm 121. Den avslutas med versen som står på väggen här. Herren ska bevara dig i livets alla skiften, nu och för evigt. Läser du en annan äldre svensk bibelöversättning, så säger det, Herren ska bevara din utgång och din ingång från nu och till evig tid. Och det har jag talat om många gånger det här, se ordningen på det, utgång och ingång. Herren ska bevara din utgång och din ingång, det vill säga fasskiftet mellan det säkra och trygga och till det du inte vet. Förändring skulle du på något sätt kunna tänka dig som dalen mellan två berg, där du är i förändring. Var noggrann med att inte bygga bo i dalen. Låt det inte få bli så att du paralyseras av förändringen, hotet i den. Utan istället lita på att Herren ska bevara dig i livets alla skiften. Rör dig, stå inte still. Gå emot nästa bergstopp. Stanna inte i förändringens dal, utan gå vidare. Det är ju också så, som jag sa, att det är planerade förändringar som vi råkar ut för i livet. Nämligen vi har planerat det. Och här är vi ju lite grann olika. Vi, en del av oss, vi nästan går igång så fort vi hör att det är förändring på gång. Det är på något sätt som vi har identiteten i själva förändringen.
att det är, man blir alldeles rastlös. Jag är inte långt därifrån, det kan jag säga. Jag blir alldeles rastlös när det står still. Det är som att förändringen i sig har ett värde. Och faktum är att det finns ett bibelord som talar om det här. Och den är riktad både till dig som har det lätt med förändringar och dig som har det svårt. Det finns ju också de som har det jättesvårt med förändring. Det är ett hot så fort något ändras. Det kan till och med kännas lite obehagligt om någon tar min vanliga plats när jag kommer till kyrkan. Jag brukar ju alltid sitta just där. Då var jag med om jag hade min pappa med. Jag jobbade tidigare i Filadelfiakyrkan i Stockholm. Och jag tror det är 1000 platser på läktaren där. Och min pappa var med. Vi kom ju alltid tidigt så han fick ju släpa sig med i god tid. Och så sätter han sig någonstans slumpmässigt uppe på den där stora läktaren. Och kyrkan är ju övrigt helt tom. Och när andra personen kommer in, och ni förstår ni ungefär vad som ska hända här, så kommer damen fram och ställer sig och tittar precis där han sitter och säger: du har tagit min plats. Det var 999 platser till att ta. Vi är lite obenägna att förändras. Så här står det i Romarbrevet 12, den andra versen där. Anpassa er inte efter denna världen, utan, och lyssna nu, låt er förvandlas genom förnyelsen av era tankar. Anpassa, det vill säga förändring är inte av ondo. Det är inte så att när församlingen förändras att då är det av ondo. När det blir lite annorlunda än det var tidigare, då är det något fel. Nej, inte alls. Världsanpassningen, den handlar om någonting helt annat. Det handlar om innehållet. Utan låt dig förvandlas då genom förnyelsen av tankarna. Tänk lite annorlunda än tidigare. Låt dig justeras. För det handlar världsanpassning. Det första som händer med den som världsanpassas, det är att man konserverar formerna. För den som inte har en inre trygghet kommer att behöva en yttre ram och trygghet. Men den kristne trons människa säger: låt förändringen ske. Låt dig tillåt att det förändras. Någon sa så här när det gäller sport, att det är bara de förberedda som har tur. Och jag undrar om det inte är så lite grann i livet. Du som förbereder dig, du som är beredd på att människa, att livet tar med oss på en resa där det är förändring. Du kommer att vara med hur helt plötsligt så öppnar sig helt nya möjligheter. Det som såg ut som ett hot blir helt plötsligt en gigantisk port som öppnas till någonting nytt och positivt. Där det var stängt tidigare så öppnas det. När jag förberedde det här så kom jag att se någonting helt för mig nytt. Det innebär inte att det behöver vara nytt för någon annan. Men Hebreerbrevets 13 kapitel. Här handlar det lite grann om förändringens villkor. Det är primärt ekonomi som åsyftas i början. Lev inte för pengar, nöj er med vad ni har. Gud själv har sagt, jag ska aldrig svika dig, aldrig överge dig. Och därför kan vi tryggt säga, Herren är min hjälpare. Jag ska aldrig frukta. Vad kan en människa göra mig? Tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord för er. Se på vad deras liv förde fram till och ta efter deras tro. Jesus Kristus är densamme igår, idag och i evighet. Jag vet inte, du som är van bibelläsare, om du har gjort som mig. Gång på gång studsat på den sjunde versen. Den som börjar med att tänk på era ledare. Varför i all sin dag är det insprängt? När Herren talar om att människor kan ingenting göra negativt. Vi kan tryggt säga Herren är min hjälp. Jag ska aldrig svika dig och aldrig överge dig. Nog hade det varit bättre om det bara hade fortsatt med att Jesus är oföränderlig, densamme, igår, idag och evighet. Varför i all sin dag finns versen, tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord för er, se på vad deras liv förde fram till och ta efter deras tro. Nog är det en märklig vers i det sammanhanget, det som det på något vis hamnade fel. Men tittar man lite närmare så är det faktiskt en hemlighet. Jag skulle vilja säga att det finns 3 L. Och nu talar jag både om personlig förändring men kanske ännu mera om den förändring som sker i ett företag, i en församling eller något. Det är ledarna, läran och livet. Det är märkligt att det just i den här situationen när Gud om och om igen säger jag ska aldrig svika dig,
Man kan tryggt säga Herren hjälper. Vad kan människor göra? Ingenting. Så kommer det här och så avslutas det med Jesus som är oföränderlig. Och så finns det insprängt dessa tre. Tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord och se på vad deras liv förde fram till och ta efter deras tro. Ledarna, se på dem. Läran, tänk på den. Var noggrann med livet. Det tycks som i en församlingssituation att det är tre positioner som på något vis allting vilar på. Det är förtroende för människor. Det är förtroendet för det som en organisation eller församling står för. Och det är också livet eller vad en församling gör. Och det här tror jag man skulle behöva tänka på. Två utav de här tre måste alltid vara i backen. Så om man, som är ett populärt ord nu, är inne i en förändringsprocess i en kristen gemenskap, ja, då kan du inte lyfta alla tre, för då kommer det att sväva och försvinna. Ingen får förtroende. Det går inte med ett dåligt förtroende för ledare att flytta positionerna för hur man gör, hur livet levs. Utan ska någonting förändras så måste åtminstone två, läran och förtroende för människorna, eller vilken det nu är, läran, ledarna, läran och livet. Någon av de tre kan du lyfta, men det måste vara två i backen hela tiden. Du kan inte ändra en organisation om du har en ledare som svajar åt alla håll och samtidigt rycker i att nu ska vi börja tro lite grann annorlunda än vi har gjort. Och samtidigt ska vi förändra alla gudstjänstformer vi kan hitta. Ingen blir trygg. Nej, ska du förändra, vilket är nödvändigt, ja, då måste det vara tydligt att vi står fast för vad vi tror, men vi kommer att uttrycka det lite annorlunda. Eller nu är det dags att byta personer i ledningen. Ja, men de andra två, de är fast. Vi kommer inte att förändras i vad vi tror och vi förändras heller inte i vår praxis i livet. Två i backen hela tiden. Det här tror jag kan vara en nyckel till att faktiskt få en lugn och trygg positiv utveckling. Jag hoppas och tror, och jag rörde vid det förra söndagen, det är därför det kommer upp igen här nu. Nämligen, jag tror att vi som församling, Pingstkyrkan här i Uppsala, vi är på väg in i någonting nytt som Herren leder. Vad vet jag inte, men jag anar någonting utav det Gud vill göra. Du kan vara lugn att vi står fast i tron. Du kan vara lugn i att vi inte ska förändra, men vi ska låta vår tanke förnyas på ett sådant sätt att vi intar ny mark. Att vi låter kanske saker och ting förändras på ett sätt som möjliggör för flera. Jag har inte en aning, men jag kan ana ändå andligt att någonting är på gång. Men låt inte det här bara var en vers i insprang. Titta på den här versen. Tänk på, i den här situationen nu handlar det om individuell ekonomisk problematik. Tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord. Alltså tänk på ledarna, människor, förtroende för dem. Förkunnandet av Guds ord, läran. Och se på vad livet hörde fram till. Det är inte en slumpmässig vers som är insprängd. Nej, den lär oss någonting om förändringens processer. Ta efter deras tro. Jesus Kristus, han är däremot oföränderlig. Han är densamme igår, idag och evighet. Det här är ju ett absolut bibelord att hålla fast i. Båda två, för de hänger ihop. I en förändring så finns det en trygghet i att vi har förtroende för varandra. Vi står fast vid vad vi lär, vid Guds ord. Och livet förändras naturligtvis till sin yttre form. Men innehållet förblir detsamma. Jesus Kristus, han är densamma. Förändring är en väg som leder till förnyelse, till någonting nytt. Och här är vi, som jag sa, lite obenägna. Eller väldigt sugna på. Det är olika hur vi är. Men livet självt förändras. Låt dig då förändras. Bygg inte ditt boende i dalen. I besvikelsen över det du lämnade. När du går i olika skiften i livet. För de är där. Skiftet mellan att vara en oansvarig tonåring. Ursäkta ni nu som är där. Ni upplever inte så. Men det tycker man när man är lite äldre. Sen. Man har inga större bekymmer i alla fall. In i ett vuxet ansvar. Ifrån när inte någonting nästan betyder något
allting är framför, till att man faktiskt tar ansvar. Eller från det här unga vuxna livet in i att bli förälder. Eller, och så fort kunde jag fortsätta, när man helt plötsligt är i den åldern att man ska lämna det aktiva yrkeslivet och gå in i pensionstid. I de här fasskiftena, i förändringarna, där går Herren med. Det är inte så att de är oönskade, de är inte oväntade, de kommer. Ta då emot dem som en Herrens möjlighet. Gud ger möjligheter på ett nytt sätt. Både den förändring jag har planerat och önskat och den förändring som jag vet ska komma men är oönskad. För det är inte så att alltihopa är wow. Men med Herren, för han är oföränderlig, han är densamme. Han gör, det är inte slumpvis det här händer. Herren ska bevara dig i livets alla skiften. Ta det till dig. Det är inte så att Herren ska bevara dig från livets skiften. Nej, utan i livets alla skiften. Det är alltså inte så att en kristne blir oföränderlig och det är precis samma. Nej, inte alls. Förändringen den kommer. Ibland önskar, ibland oönskar. Och då ska Herren bevara dig. När du börjar titta upp emot bergen, så börjar ju salmen här. Som jag sa, jag ser upp emot bergen, varifrån ska jag få hjälp? Ja, det är väl berget troligtvis jag lämnade. Och nu är jag i förändringens dal och på väg emot någonting nytt. Då tittar man tillbaka, hur i all sin dag ska jag få hjälp? Jo, min hjälp kommer från Herren som har skapat himmel och jord. Inte ska han låta din fot slinta, inte slumrar han som bevarar dig. Nej, han som bevarar Israel, han slumrar inte, han sover inte. Herren är ditt skydd på din högra sida. Solen ska inte skada dig om dagen, ej heller månen om natten. Herren ska bevara dig från allt ont. Han ska bevara dig i livets alla skiften, om du så vill. Din utgång och din ingång från nu och till evig tid. Han är med i förändringen. Gud som har lett dig fram tills nu, inte slutar han. Han fortsätter. Jag kommer ihåg ett vittnesbörd från en av mina kollegor som drabbades av en sjukdom som gjorde att han inte längre kunde vara i tjänst. Jag gjorde en intervju i ett konferenssammanhang och jag kan fortfarande komma ihåg hur David Berge gjorde så här. Han stod i talarstolen när jag intervjuade honom om den svåra sjukdomen han hade drabbats av. Och då säger han så här att jag litar på, och så gör David så här. Han som har hållit mig i sin hand ända fram tills nu, han gör inte så här. Han håller mig nu också. Så är det. Inte gör Gud så här. Det är inte så att du ramlar ur hans hand eller att det slumpmässigt sker någonting som han inte råder över. Hans tanke med ditt liv går ända in i kaklet. Det är inte så att han överger precis på upploppet eller överger när det är svårt, när det är tvärsom. Då omsluter han dig. Du är på väg upp emot någonting nytt, någonting positivt. Lev livet på det sättet att du förväntar det positiva. Mitt i det jobbiga i en förändringsprocess. Han som har följt dig hittills, han överger inte. För Jesus Kristus är oföränderlig. Människor, det är nyckfullt. Församlingsbyggen kan vara nyckfulla, så Guds församling det är. Att lita på ekonomi, det kan vara nyckfullt. Att ha tryggheten i att jag har byggt upp någonting, det är nyckfullt. Det kan försvinna. Men Jesus, han är oföränderlig. Han är densamme igår, idag och evighet. Som han var, så är han och så förblir han. Så när vi går igenom fasskiften i livet så är han med. Låt dig förändras. Låt dig förvandlas genom förnyelsen av tankarna. Låt mig säga så här. Jag tror att här finns frestelsen. Att antingen vara så glad över det som var så att jag bara ser negativt i det som ska komma eller det som är. Eller också tala så negativt om det som var så att det egentligen bygger bara något negativt för det som kommer. Det finns en mängd frestelser. Förvänta istället ifrån Herren. Förändringen, den är omöjlig att välja bort. Den finns där. Men du kan nog välja i långa stycken hur du förändras. Målmedvetna val. Håll fast vid omdöme och klokhet. Då kan du lägga dig och sova gott. Då kan du veta att Herren går med. Jesus är densamme. Vad kan människor göra? Gud ska aldrig överge, aldrig svika. Håll fast vid Guds ord. Följ efter trons människors liv.
Och du ska få se att det finns en väg. Vi går emot förändringstider. Det är enkelt att säga. Låt den förändringen vara på ett sådant sätt att Guds rike utbreds. Om Herren har varit där, det kanske är profetiskt att du är här den här söndagen. Kanske Herren har varit där och knackat på eller på något sätt talat om förändring. Om saker och ting kan vara stora omvälvande saker. Då kanske det är dags att du tar det här klivet. För du behöver inte vara rädd för förändringen. För Herren är med. Han bevarar dig i livets alla skiften. Herren kommer att bevara församlingen i alla skiften. Det här är ju Guds församling. Det kommer att gå upp och ner och det har gått upp och ner. Och det kan vara så att jag inte gillar eller jag gillar. Det kan vara så att det är fantastiskt och det är förfärligt. Det är olika skiften, men Herren bevarar församlingen. Det är Herrens verk. Gud går med församlingen. Det är inte så att Herren överger. Han som en gång var med när det byggdes upp och startade. Nu kommer han att vara med ända in i framtiden. Vi har olika stafettpinnar, olika stafettsträckor att springa. Samma stafettpinnar men olika sträckor. Och församlingen går nästa sträcka på samma sätt. Herren är med. Inte behöver vi vara oroliga, det är Guds verk. Inte behöver vi spänna oss, det är Herren som håller i det. Och på det personliga planet. Lev inte för pengar, nöj er med vad ni har. Gud själv har sagt, jag ska aldrig svika dig, aldrig överge dig. Vilket hot det än är, vilken förändring du än är mitt uppe i eller vet ska komma. Anar är på gång, då är hälsningen den här söndagen. Herren är med dig. Du kan sova lugnt, Gud går med dig. Var istället den som tar emot förändringen på det här sättet som beskrevs. Låt dig förvandlas. Då ska Herren vara med dig i livets alla skiften. Nu ska vi be dig tillsammans. Även om vi är många här så är det på många sätt en personlig, en individuell upplevelse man gör utav att vara på gudstjänst. När lovsången sjungs, när Gud prisas, när ordet förkunnas och läses så gör vi på något sätt en inre resa. I förhållande till vad vi är. Kanske du är i förändringstider. Eller det är just därför att du är orolig för det som du kom hit. Nu ska vi ge möjlighet precis som vi brukar. Nämligen att du ska få förbön. I vår kyrka så går det till så att du som vill ha förbön. Du räcker handen väldigt klart och tydligt enkelt där du är. Vi generar dig inte med att peka ut dig på något mer sätt. Utan jag kommer här framifrån och be för er som räcker händerna. Så varsågod nu. Ska vi be för er. Gud välsigna alla er nu som räcker händerna. Både här nere och uppe på läktaren. Ska be för er. Var det någon med er? Ska tänka på er nu. Nu är Herren här. Gud ska vara med er också. I livets alla skiften. När du går ut ur det kända, bekanta, in i det okända. Då är Herren där. Var det någon ytterligare? Det är många som har räckt handen. Men om du är, ska ändå ge att vi ska be för er också. Ja. Herre, tack för att du är här. Du som äger all makt i himmel och på jord. Jesus, nu ber jag dig, du som är den fasta punkten i våra liv. Herre, kom med din kraft, kom med dina möjligheter in i vår förändringssituation. Herre, jag ber dig för den som helt oväntat har drabbats av förändring. Herre, tack att du är med och bär i det läget. Herre, tack att du också är med den som sedan länge har planerat och står inför att gå över tröskeln in i det nya. Tack att du också är på plats då, Herre. Du sviker aldrig. Herre, tack för att du också leder den som just nu kämpar med det som är framtidsvägen. Det som du har sagt så länge. Herre, du som talar, tack att du röjer väg och ger möjligheter. Tack Jesus för att du går med oss i alla livets fasskiften. I alla situationer där vi går ifrån det vi är obekanta med, eller bekanta med in i det som är obekant. Herre, kom med din kraft. Jesus, jag ber dig, låt din kraft verka också i vår gemenskap. Herre, tack för tider utav förändring. Tack för nya möjligheter. Tack för att i din plan finns det en expansion. Herre, du vill att alla människor ska komma till tro. Du vill att alla de som rör sig och finns i närheten utav oss personligen, utav oss som kyrka. Herre, tack för att människor i mängder ska få uppleva ett gudstilltal. Tack Jesus för din nåd. Tack för förändring. Tack för möjligheter. Tack att du aldrig sviker. Amen.